utan mens. Jag var 12 år. Och då hände i natt. Jag sov och jag kände ta bort täcket. Mamma, pappa, blod i sängen! Varför blir jag så? Och mamma sa så här. Och det är ingen fara. Alla tjejer får det. Aha. Och det är mens. Mens. Det var väldigt, väldigt jobbigt. Ja, så när vet ni första män så kommer det här. Hej då!